Kammaren debatterar då svaret från arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna, på interpellation 674 av Lars Bäckman, Moderaterna, Samhall. Ordet går först till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Varsågod. Fru talman, Lars Bäckman har frågat mig vad jag gör för att stoppa eventuella missförhållanden på Samhall när det kommer en genomgripande statlig utredning för att ge nya ägardirektiv till Samhall i enlighet med riksdagens tillkännagivande och om att regeringen ska göra en översyn av Samhalls uppdrag samt vad jag vill vidta för konkreta åtgärder för att få fler funktionsnedsatta i arbete med egen försörjning. Regeringen har höga förväntningar på de statligt ägda bolagen och vill att de ska agera föredömligt inom arbetet med hållbart företagande. Det inkluderar självfallet en sund och säker arbetsmiljö samt goda och anständiga arbetsvillkor. Förra året reviderade Samhalls ägaranvisning genom att uppdragsmål har införts avseende engagerade medarbetare samt för sysselsättningsgraden bland de anställda inom samhällsuppdraget. Ägaren för en löpande dialog kring bolagets arbete och utveckling gällande arbetsmiljöfrågor. Min uppfattning är att Samhall arbetar löpande med arbetsmiljön och har ett systematiskt arbetsmiljöarbete. Men med dessa förändringar kommer regeringen kunna följa frågan bättre. Regeringen har fattat en lång rad beslut i arbetet med att se över Samhalls uppdrag. Det är angeläget att Samhalls skyddade arbetstillfällen används för dem det är avsedda för, det vill säga arbetslösa vars arbetsförmåga är så nedsatt till följd av en funktionsnedsättning att personen inte kan få något annat arbete och vars behov inte kunnat tillgodoses genom andra insatser. Under 2020 har Samhalls ekonomiska mål reviderats. Mot bakgrund av förslag i budgetpropositionen för 2021 beslutades om en ökning av merkostnadsersättning om 400 miljoner kronor per år i syfte att underlätta för personer med funktionsnedsättning som medför nedsatt arbetsförmåga att få jobb samt för att upprätthålla det arbetsmarknadspolitiska uppdraget och en sund kapitalstruktur i bolaget. Regeringen har även vidtagit flera åtgärder för att säkerställa att rätt målgrupp hänvisas till Samhall. Arbetsförmedlingen har i regleringsbrev för 2021 fått i uppdrag att se över anvisningar till skyddat arbete hos Samhall samt definitionen och målnivån för prioriterade grupper. Myndigheten har även fått i uppdrag att se över bedömningarna avseende förekomst av funktionsnedsättning som medför nedsatt arbetsförmåga samt ett uppdrag som avser situationer då personer har både bristande kunskaper i svenska och en funktionsnedsättning som medför nedsatt arbetsförmåga. Regeringen har nyligen beslutat om regeländringar som avser att förtydliga regelverket för anvisningarna till skyddat arbete. För att anvisas till skyddat arbete har regeringen förtydligat att en persons arbetsförmåga ska vara så nedsatt till följd av en funktionsnedsättning att personen inte kan få något annat arbete och deras behov ska inte kunna tillgodoses genom andra insatser. Regeringen har även nyligen beslutat att revidera Samhalls ägaranvisning på flera punkter. Det anges att bolaget i syfte att möjliggöra en bred tillgång på arbetsuppgifter anpassade för olika medarbetares behov över tid bör söka affärsmöjligheter inom ett flertal branscher. Det förtydligas att en ökad omsättning syftar till att skapa tillräckligt många arbetstillfällen. Regeringen tar även bort kravet på fortsatta strukturella förändringar i syfte att minska kostnaderna för produktionen men betona värdet av god kostnadskontroll. Även styrningen på förädlingsvärdets tillväxt avskaffas. Flera åtgärder har också vidtagits avseende styrningen och uppföljningen av såväl Arbetsförmedlingens anvisningar till bolagets arbetsplatser som bolagets verksamhet. Samtidigt återstår att se vad Arbetsförmedlingen kommer fram till utifrån de uppdrag som lämnats och om det finns skäl att vidta ytterligare åtgärder. Samhall är bara en av flera insatser för att fler personer med funktionsnedsättning ska komma i arbete. Under 2020 hade i genomsnitt över 65 000 personer en anställning med lönebidrag eller skyddat arbete hos andra arbetsgivare. Regeringen beräknar i budgetpropositionen för 2021 att medlen för dessa insatser ska öka kommande år och att det ska ge utrymme för ett ökat antal personer med lönebidrag hos andra arbetsgivare. Regeringen har också i vårändringsbudgeten föreslagit medel för 1 000 fler personer i den upphandlade arbetsförberedande tjänsten introduktion till arbete, vilket till stor del förväntas gå till personer med funktionsnedsättning. När vi reformerar Arbetsförmedlingen vill vi säkra att personer med funktionsnedsättning ska fortsätta att få det stöd som passar bäst för just dem. Arbetsförmedlingen kommer även fortsättningsvis ha en samlande, pådrivande och stödjande roll inom funktionshinderpolitiken. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag skrev den här interpellationen efter att ha läst artikelserien på
på dagens arbete. Förra veckan sändes ett tv-program som gjorde mig djupt upprörd och sannolikt stora delar av svenska folket som såg samma tv-program, Uppdrag granskning. Jag får gåshud av ilska vad jag tänker på det programmet. Dels på grund av de företagare som blir utkonkurrerade av ett statligt bolag. Vilket städfirma i Sverige ska kunna stå emot att staten ger 6 miljarder till sitt eget bolag? 6 000 miljoner för att konkurrera ut välmående privata företag. Det är oanständigt, fru talman, med en sån situation. Men det som gör mig ännu mer upprörd, det är alla funktionsnedsatta som faktiskt inte får den hjälp eller det jobb som de skulle vilja ha. Och den tredje gruppen, och det har ju tidningen Fastighetsfolket och andra skrivit om, som vittnar om arbetsmiljön på Samhall. Det är oanständigt. Det som gör mig förvånad då, det är att jag har faktiskt fått kopia på en intern information som gick ut i Samhall inför det här programmet på Uppdrag granskning. Och där skriver presschefen internt då: i programmet kommer även vår styrelseordförande att svara på frågor. De har även intervjuat ansvarig på Arbetsförmedlingen och arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Inom parentes, båda två tar oss i försvar. Det är rätt intressant. Hur kunde Samhalls presschef veta det? Vilka kontakter har skett mellan Samhall och ministern? Det vore ju intressant att få reda på det också. Riksdagen, den finaste politiska församling vi har sett bristerna i Samhall. Det var därför, precis som jag skriver i interpellationen, att vi beslutade, Sveriges riksdag, att regeringen ska genomföra en grundlig utredning om Samhalls uppdrag så att kärnverksamheten prioriteras och verksamheten återgår till sitt grunduppdrag när det gäller personer med fysiska och intellektuella funktionsnedsättningar. Den 18 december 2019. Då tog riksdagen sitt ansvar. Och det är klart, varför gjorde riksdagen det då? Jo, vi hade ju fått de här signalerna om att Samhall inte fungerar. Och jag noterar också att Funktionsrätt Sverige efter programmet Uppdrag granskning skickade ut ett pressmeddelande där de konstaterar samma sak. Staten, Samhalls ägare, behöver bestämma sig för hur målgruppen för Samhall ska se ut, kommenterar då förste vice ordförande Funktionsrätt Sverige. Och de konstaterar att det här stödet fungerar inte. Och det vore ju intressant att veta, varför har regeringen inte tagit den här frågan på allvar? Varför följer man inte tillkännagivandet från Sveriges riksdag? Det är för att uppenbarligen är det ju så att människor kommer i kläm. Jag har själv blivit uppringd. Det är lite roligt att så många läser även riksdagens hemsida. Jag blev uppringd av personer på Samhall som har grinat i telefon till mig och berättat hur de upplever sin arbetsmiljö. Den arbetsmiljö som arbetsmarknadsministern är direkt ansvarig för. Det är ett statligt företag som kontrolleras av regeringen. Så första frågan är alltså, vad tänker ministern göra för att stoppa eventuella missförhållanden på Samhall? Tack. Tack för det. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack, fru talman. Jag instämmer med Lars Bäckman att de problem som lyfts fram i olika granskningar, de måste självklart tas på allvar. Som jag läste upp i mitt interpellationssvar, som också går att läsa på regeringens hemsida här snart, så har regeringen vidtagit en lång rad åtgärder. Bland annat flera uppdrag till Arbetsförmedlingen. Men tillkännagivandet är inte slutbehandlat och regeringen har ingen annan avsikt än att tillmötesgå tillkännagivandet. Det, fru talman, vill jag vara mycket tydlig med. Så vi kommer att återkomma till riksdagen kring hanteringen i sedvanlig ordning från regeringens sida. Jag vill också säga att jag känner en stolthet över Samhall. Jag har följt Samhalls verksamhet under många år. Jag har varit på många arbetsplatsbesök och jag har träffat många medarbetare i Samhall som är oerhört stolta över att de varje dag får gå till ett riktigt jobb där de får bidra och där de utvecklas. Där de får en lön som de har tjänat ihop till själva.
Just nu så är det många kritiska granskningar och reportage om Samhall. Och jag välkomnar att problem eller brister lyfts fram. Om det finns problem och brister i verksamheten, ja, då måste det upp på bordet så att vi kan göra någonting åt dem. Det är ju själva grundprincipen. Och det står jag upp för varje dag i veckan, vill jag vara tydlig med. Som jag redogjorde för i mitt inledande svar så vidtar vi åtgärder för att bemöta de olika frågor som är uppe. Det handlar om arbetsmiljön, det handlar om anvisningarna, det handlar om de ekonomiska förutsättningarna för bolaget, det handlar om att säkerställa att Samhall är verksamma inom en bredd av verksamheter. Och allt detta, det är så viktigt för att Samhall ska kunna erbjuda meningsfulla och utvecklande arbeten där individen får arbeta utifrån sina egna förutsättningar. Och finns det problem, ja, då ska de åtgärdas. Punkt. Men jag tänker inte låta det komma i vägen för att se att Samhall är en oerhört viktig verksamhet som vi ska vara stolta över. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Alla människor har en arbetsförmåga. Sen kan det vara 100%, den kan vara 5% och den kan vara någonting däremellan. Jag tycker att alla människor ska ha rätt till en arbetsplats. Jag tycker att alla människor ska ha arbetskamrater. Jag tycker att alla människor ska kunna ha någonstans och kunna gå och dricka en kopp kaffe med sina medmänniskor. Det är det anständiga. Det är alltså inte det den här debatten gäller. Frågan är nu vad ministern och regeringen tänker göra med någonting som man då närmast kan reflektera över att det är ett havererat Samhall utifrån arbetsmiljö. Jag har förstått att ministern inte läser facklig media, men jag gör det regelbundet. Jag tycker ministern också ska börja göra det. Nyheterna om Samhall, det är ingenting nytt. Uppdrag granskning, det är ingenting nytt. LO-tidningen, ingenting nytt. Fastighetsfolket skrev för 1,5 år sedan en artikel. Fastighetsfolket har under flera år rapporterat om arbetsmiljöproblem på Samhall. Kritik mot arbetsmiljön har kommit från olika delar av landet. Anställda har bland annat vittnat om stress, bristande arbetsledning, dålig matchning av arbetsuppgifter. Och i den enkät som Fastighetsfolket skickade ut till fackliga representanter på Samhall blir det tydligt att arbetsmiljöproblemen finns kvar. Mer än 80 skyddsombud och klubbordförande har svarat på enkäten. Nästan hälften av de fackliga som svarar på enkäten tycker att arbetsmiljön är dålig eller mycket dålig. Runt en tredjedel tycker att arbetsmiljön är acceptabel. Mer än hälften uppger i enkäten att stress är det vanligaste arbetsmiljöproblemet. En del skyddsombud beskriver att stressen beror på för hög arbetsbelastning och för låg bemanning. Andra vittnar om dålig planering och att det stundtals finns för få arbetsuppgifter till personalen, vilket i sin tur leder till en stressande arbetsmiljö. Och så fortsätter det med 8 sidor till. Det är alltså ingenting nytt med Samhall. Det som är nytt är att Uppdrag granskning tog upp det förra veckan. I ett reportage som borde göra varje anständig person som ser det fly förbannad på ren svenska. Det, för det kan inte vara meningen att man konkurrerar ut välmående privata företag och tar in prisdumpar och tar in underentreprenörer för man inte kan lösa uppdraget. Det kan inte vara meningen att Samhall ska vara ett integrationsföretag. Jag bor i Gävle och man ser ju rent fysiskt vilka som städar på många av de här stora kunderna. Och det kan ju inte vara så att Sverige har tagit emot så många funktionsnedsatta utrikesfödda. Att inte kunna språket kan inte vara en funktionsnedsättning, fru talman. Och problemet när man missköter en sån här verksamhet som Samhall, det är ju att de som verkligen behöver Samhalls hjälp får ju inte det. De som verkligen behöver Samhalls hjälp får inte den hjälp man behöver. Man får inte det stöd på arbetsplatsen som man behöver för att i sitt tempo kunna utföra arbetsuppgifterna. I sitt tempo kunna utföra arbetsuppgifterna. Det finns ju en anledning till att man sannolikt har en funktionsnedsättning, oavsett om det är en muskelsjukdom eller om det är någonting annat. Och då var det ju så. Riksdagen har tagit sitt ansvar. Riksdagen har riktat ett allvarligt tillkännagivande till regeringen redan för 18 december 2019.
Ministern säger att inte det är färdigbehandlat. Nej, sanningen är väl att ministern har gjort väldigt lite. Så när kommer en genomgripande statlig utredning för att ge nya ägardirektiv till Samhall i enlighet med riksdagens beslut? Tack. Tack för det. Arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, varsågod. Tack, fru talman. Ja, som jag redogjorde för så har regeringen vidtagit flera olika åtgärder redan, och vi avser att återkomma givetvis i sedvanlig ordning till riksdagen när det gäller helheten med tillkännagivandet. Vi ser väldigt allvarligt, absolut, på de brister som framkommer, och det är för oss helt centralt från regeringens sida att se till att de också åtgärdas. Och som sagt, vi har vidtagit en hel del åtgärder redan nu, och jag skulle vilja passa på att ta tillfället i akt att säga några ord om modellen med Samhall, hur den ser ut och varför den är utformad på det sätt som den är. För här är det många som undrar varför drivs Samhall i bolagsform och med ett avkastningskrav. Och idén med Samhall är att människor ska få riktiga jobb. I många andra länder så har man valt en väg med låtsasjobb där människor passiviseras. Vi tror inte på det. Vi vill att människor med funktionsnedsättning ska få riktiga jobb där de kan bidra där de verkligen behövs och där de också får utvecklas. Och för att det ska vara möjligt så måste Samhall producera sånt som faktiskt efterfrågas på arbetsmarknaden. Och det betyder i praktiken att de konkurrerar med andra aktörer om uppdrag på marknaden. De som anvisas till Samhall, de har en funktionsnedsättning som medför nedsatt arbetsförmåga. Och självklart ska arbetet anpassas utifrån deras förutsättningar. Det är därför som Samhall får ersättning från staten för att kunna kompensera för och anpassa arbetet. Affärsmässigheten får aldrig ske på bekostnad av medarbetarna. Det är ju för dem som Samhall existerar. Och arbetet ska alltid anpassas efter medarbetarnas förutsättningar. Konkurrensen med andra företag på marknaden, ja, men det måste ske på rättvisa villkor. Och det är därför som det finns ett avkastningskrav. Och det är också viktigt för att bolaget ska ha en ekonomi i balans över tid. Men låt mig vara tydlig, det plockas inte ut någon vinst. Överskottet går tillbaka till verksamheten. Vissa menar att det är ett problem att överhuvudtaget ha ett sånt här vinst- eller ett avkastningskrav. Jag håller inte med om det, utan det är avgörande för att Samhall ska kunna vinna nya uppdrag så att medarbetarna ska kunna få riktiga jobb. Och avskaffar vi det här, ja, då riskerar vi såklart dels att orsaka snedvriden konkurrens, men också att det blir ett helt annat Samhall som inte erbjuder de här riktiga jobben, utan då blir det hittepå-insatser, och det ska vi inte ha. Det tror jag inte vore rätt väg, och jag tror att det vore fel använd potential som finns hos Samhalls medarbetare. Allt eftersom arbetsmarknaden förändras, ja, då måste också Samhall förändras. Och det finns de som menar att vi definitionsmässigt att det är ett problem att Samhall är verksam inom tjänstesektorn. Och att man borde gå tillbaka till att bedriva verksamhet i skyddade verkstäder. Jag håller verkligen inte med om det. Att Samhall ska ge riktiga jobb där det finns en riktig efterfrågan även inom servicesektorn, det tror jag kommer vara det är en framgångsfaktor. Och det viktiga är ju att Samhall kan erbjuda jobb inom en rad olika branscher så att varje medarbetare kan få arbetsuppgifter som passar just för dem. Och det är därför som vi bland annat då har förtydligat ägaranvisningen på den punkten. Närheten till den ordinarie arbetsmarknaden gör också att många anställda årligen går över till externa arbetsgivare som en följd av detta. Och jag är stolt över den här modellen. Och jag är stolt över alla jobb som skapas inom Samhall. Min ambition som minister, ja, men det är att förbättra och utveckla verksamheten inom Samhall. Och det är precis det vi gör nu genom alla de uppdrag och beslut som jag har redogjort för i mitt svar till Lars Bäckman i min interpellationssvar. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Vi har inte fått frågan än hur det kommer sig att Samhalls presschef skulle kunna skicka ut ett internt mejl till all personal där han konstaterar att ministern tar Samhall i försvar i uppdrag granskning. Det vore intressant att få reda på hur den dialogen har gått till mellan det statliga bolaget och ministern. Fru talman, jag tror att vi måste ha ett individstöd. Jag tror att vi ska koppla stödet till den personen som behöver det. Och stödet ska följa med personen. Istället för att ge 6 miljarder till ett statligt företag. Som under många år
har haft problem med arbetsmiljön. Precis som de fackliga tidningarna skriver, precis som skyddsombuden har skrivit och precis som många nuvarande anställda på Samhall vittnar om. Jag tycker det är direkt oanständigt att inte Sveriges funktionsnedsatta får bättre hjälp än vad man får av den här regeringen. Jag tycker det vittnar om en människosyn som står långt ifrån Moderaternas i alla fall. Och jag har ju tidigare debatter här med andra ministrar redogjort för RBUs lista över 16 nedskärningar som regeringen har gjort på Sveriges funktionsnedsatta. Oavsett om det är LSS, bilstöd, bostadsanpassning, merkostnadsersättning eller vad det är. Så att man inte sköter Samhall bra, det ligger helt i linje med regeringens politik. Och jag hade önskat att ministern hade tagit den här kritiken på allvar. Jag hade önskat att Samhalls presschef hade skickat ut ett internt mejl och sagt att ministern är djupt upprörd och ska skälla på oss i programmet. I själva verket så skickar han ut ett mejl som säger precis tvärtom. Ministern kommer att ta oss i försvar. Jag tycker det är helt fel hållning och jag tycker inte det är respekt för Sveriges riksdags tillkännagivande som säger att vi vill ha en annan ordning. Vi vill ha ordning och reda på det här och vi måste för Sveriges funktionsnedsatta få en lösning. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till arbetsmarknadsminister Eva Nordmark, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Problem och brister, de ska upp på bordet och de ska åtgärdas. Och regeringen har genomfört en lång rad av åtgärder, en lång lista som ska förbättra Samhall, som jag läste upp för dig tidigare, och som också bemöter de frågor som nu är uppe i debatten och i olika granskningar. Och vi återkommer såklart i sedvanlig ordning när det gäller helheten och tillkännagivandet som vi fullt ut respekterar. Jag vill också passa på att säga att jag är stolt över Samhall. Jag är stolt över att 26 000 människor får arbete genom Samhall som annars inte hade kunnat få ett jobb. Och jag är stolt över det vägval som vi har gjort i Sverige om att ge funktionsnedsatta riktiga jobb och inte några passiviserade låtsasinsatser. Och framförallt så vet jag att många medarbetare på Samhall är stolta över att ha ett riktigt jobb där de får vara med och bidra. Och jag vill avslutningsvis i den här debatten vända mig till er som har ett arbete inom Samhall. Jag vet att många av er är stolta över ert jobb och att ni är stolta över de viktiga insatser som ni får vara med och bidra till. Ni ska kunna känna er trygga när ni går till jobbet. Ni ska ha en säker arbetsmiljö. Ni ska ha rätt förutsättningar och arbetsledning för att göra ert jobb. Förekommer det problem ska ni inte känna er rädda för att lyfta dem. Prata med din chef, prata med facket, prata med ditt skyddsombud. Ni ska veta att när ni går till jobbet är ni med och gör skillnad. Tack för era insatser. Tack för den här debatten. Tack fru talman. Tack för det. Debatten med anledning av interpellation 674 av Lars Bäckman, Moderaterna, Samhall är där.